så undrar om vi kan göra en specialbyggd kapsling för att till exempel inrymma en router, en fjärrstyrningsenhet eller annat. Och absolut, det här är någonting som vi gör. Vi gör både små kapslingar för mindre routrar, vi gör kapslingar för olika typer av larmsystem och som det här exemplet där man då har en 4G-router, ett 48 volts nätaggregat och plats för kundens egna utrustning. Allt med en ordentlig anslutningskabel inrymt i en, i det här fallet, IP66-klassad kapsling. Har du ett behov, vill stoppa in vår produkt i någon typ av lösning som du vill sälja vidare och förädla, hör av dig till oss så lovar vi att ge dig ett bra pris och en snabb leveranstid. Ta hand om dig. Tack och hej.